Jag heter Lisa Bjurvald och jag jobbar som journalist och författare. Jag är specialiserad på att granska främlingsfientlighet och extremhögern. Och jag brinner verkligen för de här frågorna och tycker att det är extremt viktigt att vi exponerar de här personernas agenda. Och det är ett problem som finns över hela Europa. Så jag skriver böcker där jag reser runt i olika europeiska länder. Tittar på deras demonstrationer, intervjuar dem. Men titta även på vad det antirasistiska motståndet gör. Vad gör aktivister? Vad gör andra politiker? Och tyvärr så tycker jag inte att det görs tillräckligt. Det som händer efter sånt här terrordåd är ju att man enas på ett helt annat sätt. Man förstår det allvarliga i situationen. Man förstår också hur vi alla är dödliga och hur skört livet är. Och nu gäller det att ta tillvara på det och inte bara prata i generella termer om hur viktigt det är med demokrati och antirasism, utan att all den här energin och solidariteten som har uppstått efteråt, att den verkligen kanaliseras på något konstruktivt sätt. Att man bestämmer sig för hur ska just vi arbeta? Ska vi arbeta på lokal nivå mot rasism? Ska vi arbeta för att fler unga människor ska våga engagera sig i politiska förbund? Ska vi skriva artiklar som exponerar rasistiska politiker? Det gäller att ha konkreta planer nu så att inte det här engagemanget går till spillo. Är det någonting som Europas historia visar så är att det är civilkuraget som verkligen har räddat demokratin gång på gång. Europa har en historia av personer som Raoul Wallenberg som verkligen har, trots otroligt stora personliga risker, som har vågat kämpa för demokratin och för människovärdet. Det man ser är att några av de saker som verkligen har effekt mot rasistiska rörelser och partier, det är ett starkt personligt engagemang. Det är gräsrotsrörelser. Det är när folk går ut, folk i alla åldrar, av olika kön, olika politisk tillhörighet. Alla går ut på gatorna och demonstrerar. Det har faktiskt effekt. Så man ska inte tro att det här bara är någonting som är symboliskt, utan ditt engagemang kan verkligen spela roll. Jag vill säga att ni har redan tagit ett väldigt stort steg, för att ni har bestämt er för att inte spela dataspel, gå på bio, gå ut eller någonting sånt, utan ni har släpat er hit och ni ska visa ert engagemang. Det är det allra första steget. Härifrån så blir det bara lättare. Nu är det väldigt viktigt att ni knyter kontakter och att ni samlas och att ni enas, därför att de här små extrema partierna, de är en liten minoritet, men trots det så har de lyckats påverka politiken i land efter land. Det är därför den stora majoriteten aldrig får vara tyst. Vi måste alltid stå upp för människovärdet. Och nu har du börjat den resan, så att härifrån kommer allt gå bra så länge du fortsätter ha både hjärta och hjärna med dig. Visa ditt stöd. To Oslo with love.